men god morgon och välkomna till ännu en dag i Vietnam. Och nu är jag på väg till Sapa. Sapa ska vi åka till nu. Så nu lämnar vi Hangang. Och om ni har sett de senaste fyra videorna så har jag gjort Hangang Loop. Så det får ni inte missa. De finns publicerade någonstans på min kanal. Så om ni vill ha lite tips så bara kommentera så kan jag guida er till rätt bolag eller lite tips. Ja, men nu blir det Sapa. Så häng med till Sapa. Och i Sapa. 6 timmar på bussen. Och sen blir det, ska jag bo hemma hos en familj i Sapa. En lokal familj som ska hämta mig på bussstationen. Så åker vi någonstans runt Sapa. Det blir spännande. Så häng med till Sapa. Inne från Sapa, och om man fortsätter vägen dit då kommer man till Kina, förstår ni. Så vi är nästan i Kina nu, så vi är på en gränsstad i Kina som stannar inte här, vi bara har stoa, men vi fortsätter till Sapa. Välkomna till Sapa. Nu handlar min värld middag. Så vi har gått en liten vandring från Sapa till någon förort till Sapa. En liten by, village. För det är 7 olika minoritetsgrupper som bor runt Sapa, och hennes familj är en av minoritetsbyarna här. Så det blir middag nu. Och det passar väl bra när man är lite hungrig, va? Då har jag kommit in här i gästvänlighetens hus. Det är spännande att se. De bor 9 personer här. Hennes svärföräldrar bor här, som 9 personer.
Fyra vuxna och... Nej, fem vuxna och fyra barn. Och de här? Ja, här är mitt rum. Spännande, spännande. Nu ser hur jag bor. Det är stort här. Men ja, enkelt. Yeah.